I alla fall, vi ska redan nu röra oss mot vårt första bolag. och Det är Avsalt. Det är alltså ett bolag som inte ännu är noterat på börs men är på väg mot börs i och med ett, ett omvänt förvärv. Stämmer inte det, Anders? Det stämmer alldeles utmärkt. Ja. Mm. Ja. Och du har ju förberett en presentation här i vanlig ordning. Jag kommer att återkomma efter presentationen för att ställa lite frågor. Men Är du redo? Absolut. Mm. Kör igång. Tack så mycket. Ja, jättekul att vara här idag och få presentera Avsalt, ett bolag från Malmö som jobbar med avionisering eller egentligen vattenbehandling för att rena vatten helt enkelt. Och jag heter Anders Sjögren och jag är VD sedan juni förra året. Med mig i ledningsgruppen så har jag Paula som är energiingenjör från Spanien. Men även Nils som då är grundare för bolaget. Han kommer från Nederländerna har gjort postdoc bland annat i Lund. Och i 2018 så patentsökte han den idén som ligger till grund för bolaget. Nils sitter även i styrelsen tillsammans med Niklas Ekström som har många års erfarenhet av att jobba i stora bolag. Uh, affärsutveckling, sätta nya produkter till, till marknaden. Uh, bland annat Tetapack som också är intressant för avsalt strategiskt. Uh, Thomas Bengtsson har många års erfarenhet av att jobba med investeringar i bolag, olika former av ledarskap, men har även jobbat inom EU och uh, svenska myndigheter. Så det är en bra, uh, bra grund för bolaget att stå på här. Och det är då som ni som har varit med på den här resan som aktieägare i Avsalt, äntligen, så är vi då här. Börsnotering nästa vecka. Det handlar alltså om ett omvänt förvärv med Cisek av Sweden. Bolagsvärderingen ligger på 84 miljoner kronor. Och vi väntar då på extra stämman här nästa vecka, den 2 maj, i Cesec som godkänner den här transaktionen Därefter den 3 maj så är Avsalt listade på Nordic Growth Market. Äntligen! Det återstår naturligtvis formellt då för NGM att godkänna alla detaljer i den här transaktionen och det förväntar vi oss ske någon gång i juni och då kommer vi lämna OBS-listan. Men redan den 3 maj så är bolaget listat. Otroligt kul för oss i Avsalt och kul för er också i Cesec som är aktieägare där att kunna ta era investeringar vidare i det nya bolaget. Så vad är det då som gör att Avsalt är ett intressant bolag? Ja, kort och gott och det här tror jag inte någon har missat. Så är det ju så att vi, vatten är en bristvara. Det är bara ett par procent av det vattnet som finns runt om i världen som är tillgängligt, som vi skulle kalla för rent vatten eller färskvatten. Och det är faktiskt så att idag så är det ungefär 25 länder en fjärdedel av jordens befolkning som har vattenbrist någon gång. Så det är ett jättestort problem. Och det här är inte någonting man löser på något enkelt sätt utan det är någonting som man behöver jobba med rakt över alla användningsområden av vatten. Alla som använder vatten behöver ta del och förändra lite grann hur man jobbar med vatten. Det är inte någonting som bara gäller i de varma länderna utan tittar vi på de vattenkällorna vi har, ytvatten grundvatten så sinar de över hela planeten långsamt. Så vi överutnyttjar alltså det vatten vi har. Och hur ska vi lösa det här? Ja, en del av det, det är ny teknik och det är det vi håller på med på avsalt. Och så den här sliden då. Den ser inte mycket ut för världen, men det kanske är den roligaste för mig idag. Det är nämligen så att avsalt är väldigt speciellt. Om det är någonting som ni ska komma ihåg från idag så är det att den tekniken som Avsalt sitter på, den som vi har patentsökt och har godkänt i flera länder. Den är helt unik. Den har eh, fantastiska egenskaper som gör att potentialen för bolaget är enorm. Eh, och Det är också därför som vi behöver in på börsen. Vi behöver satsa mycket, mycket mer på det här bolaget för att det ska bli vad det, har, vad det förtjänar att bli. För Det är så pass stor eh, potential. Eh, och Naturligtvis återkommande intäkter är en del av tanken i det här. Långsiktigt så tror jag det är fullt möjligt att sälja rent vatten. Men nu kortsiktigt så handlar de återkommande intäkterna mer om service, serviceavtal till exempel och vi kommer att sälja maskiner till att börja med. Och slutligen då så är bolaget nu i en kommersialiseringsfas Så jag kommer att prata mer om vad det innebär senare här i presentationen. Så, Vad är det då som har hänt i bolaget hittills? För, för de flesta här så är avsalt helt nytt. Alltså 2018 så gjorde Nils patentansökan på grundtekniken och redan året efter så blev patentet godkänt. Hur kan det komma sig? Ni som har jobbat med patent? Ja, det är därför att den här tekniken, trots att den då har egenskaper som liknar andra som redan finns på marknaden så är den väldigt unik och det betyder att det är ganska lätt att patentsöka den. För att konceptuellt skiljer den sig alltså ganska mycket. Det finns helt enkelt ingen som kan ha en uppfattning om att vi skulle eh, på något sätt vara i närheten av någon annan, någonting annat, utan det är ganska lätt att få den här tekniken godkänd. Och det är ju naturligtvis jättebra för oss. Ehm. Så bolaget grundades 2019 och därefter har man jobbat ett antal år med olika nivåer av labbprototyper för att verifiera tekniken och utveckla den. Förra året så tog man fram första versionen av en, ska vi säga, en skalbar modul som jag kommer visa senare, eh, som då ligger till grund för det arbetet som vi gör i år eh, där vi gör våra pilotprojekt och börsnoterar bolaget som sagt. Och marknaden då? Ja, det, ja den är förstås jättestor. Eh, om vi tittar på vattenrening eh, som är ett bredare så var marknaden, storleken på marknaden 2021 ungefär 300 miljarder dollar och den växer snabbt. Den delen av marknaden som är adresserbar för avsalt är ungefär 5 av det här, det vill säga 15 miljarder US dollar 2021. Och den är också, det är naturligtvis jättestort det också och jag har redan nämnt lite grann om de olika statistiken som, som är intressant här för, för vatten rent, rent generellt. Och går vi in lite grann och tittar på tekniken så vill jag börja med att visa den här bilden där ni ser i en skala i tid när olika tekniker har tagits till marknad. Och då har jag valt ut andra konkurrerande tekniker som, som jag anser är lite av revolutionerande eh, på, på just vattenrening och just avjonisering av eh, och avsaltning. Den första då, 1950. Den kallas för RO, reverse osmosis eller omvänd osmos på svenska. Det är en teknik som har varit med länge. Den har många fördelar. Där trycker man genom vatten genom ett membran och blir på det sättet av med saltet. Men den är känslig då för partiklar just eftersom man trycker det genom ett membran. Men den är väldigt välutvecklad och används mycket och har en stor marknadsandel. Senare kom ED, electro dialysis, eller elektrodialys på svenska. Och där har man en spänning och så låter man vattnet passera emellan och så drar man ut jonerna ur vattnet. Den har likheter med det vi gör i avsalt, men den har ett antal nackdelar som ni ska se här senare. Först 2015 kom en annan teknik som kallas för capacitive deionisation eller capacitive avjonisering. Den är ganska så intressant också, men den har ett antal nackdelar som gör att den inte riktigt funkar överallt. Först nu har vi då avsalts teknik som också bygger på el, alltså ström, spänning och eh, ni ska strax få se varför. Eh, tittar vi på salthalten i vattnet eh, så finns det ju en enorm bredd av applikationer. Alltifrån ultrarent vatten till vänster här. Det kan till exempel handla om eh, produktion av energi. använder jättemycket vatten, eh, fjärrvärme till exempel. Eh, vi har kraftringen i vårt område, den är Malmenlund. I mitten här har vi bräckt vatten. Till exempel i Östersjön ligger det på 7-8 gram per liter. Men vi har också en mängd olika applikationer inom industrin framför allt. Och längst till höger har vi då saltvatten, alltså riktigt saltvatten som ofta avjoniseras för att kunna dricka i väldigt varma länder och de olika teknikerna fungerar olika bra här. Och här kommer någonting intressant. Ni ser RO. Det fungerar bra, framförallt allt vid de högre salthalterna. Det fungerar bra vid de lägre också, men den är energineffektiv helt enkelt. Däremot ED har det en större marknadsandel vid lite lägre eh, salthalter. Men ni ser här att jag har skrivit ED, det finns EDR, det finns EDI. Ja, men varför är det? Jo, det är för att man får hela tiden anpassa den här tekniken för att den har ett antal nackdelar som vi inte har. Så att även om vi nu jobbar i ett smalt område utifrån våra labbtester så ser vi att den här tekniken är fullt möjlig att bredda till ett stort område här. de, de mesta olika salthalter som vi ser idag. Hur funkar det här då? Jo, om ni tänker att ni har vatten som kommer in från, från ovanifrån så är det ett antal elektroder. De är lövtunna, mikrometertjocka består nästan bara av kol. Eh, och så låter vi vattnet flöda emellan och sen så använder vi lågspänning låg spänning, ungefär en volt, för att dra ut jonerna ur vattnet. Det är en väldigt energieffektiv process och ni ser att man får ut i det här fallet då, två kanaler med högre koncentration joner, en kanal med lägre koncentration. Det är en kontinuerlig process, vilket också skiljer sig från andra. Vattnet passerar inte heller genom något membran. Det är ingen kemisk process. De här cellerna ska vi säga, kan man då stapla i moduler som ni ser i mitten och sen kan man stapla modulerna parallellt för att få ett högre flöde av vatten. Och det är så konceptuellt kan man säga som man skalar upp den här tekniken. I, lite mer i detalj så ser ni här att vi jobbar med celler med åtta stycken elektroder, det är de röda. De har då små mikroskopiska eller ännu mindre, de har non <nål> nanometer stora hål eh, som då jonerna passerar ut genom på grund av, av spänningen. Och ni ser i det här fallet då, så skulle man få fyra kanaler med högre koncentration, tre kanaler med lägre koncentration. Eh, och, eh, om vi tittar lite på effektiviteten i vår teknik så ser ni att den har ökat drastiskt den senaste tiden på grund av det arbetet som vi har gjort eh, internt. Och här har det fallit bort lite grann, den gråa stapeln är produkten av de, de första två. Så att det är för att göra en, en lite mer bättre så att säga, beskrivning av kvaliteten i det vi tar fram. Vi jobbar med två olika typer av kvalitetsmått. Det ena är hur mycket energi krävs det för att ta ut ett gram salt. till exempel. Det andra måttet är ja, men hur mycket flöde kan vi klämma igenom om vi tog bort alla joner ur vattnet. Och Det ska ni komma ihåg att det inte alls alltid man ville. Och det är också en annan fördel med den här tekniken att vi kan välja att avjonisera precis så mycket som vi vill. Eh, på Avsalt så väljer vi att dela upp marknaden i tre olika segment. Vi pratar om handel, vi pratar om industri och bostadsmarknaden. Eh, och kikar vi på hur de olika teknikerna används där så finns det ett par som är väldigt breda, eh, andra är mer smala och vi på Avsalt väljer att börja inom handelsområdet och det gör vi därför att det där finns ett antal det vill säga applikationer som är lite lättare för oss att hantera nu i år när vi ska jobba med pilotprojekt. Men Avsalt fullt, kan fullt möjligt jobba över hela den här kartan, alla, alla marknadsvertikaler. Så det kommer vi till sen. Men just nu vill vi jobba med mindre system för att se till att de här pilotprojekten vi kör blir framgångsrika. Och där är vi nu alltså. Pilotprojekt det är ju otroligt viktigt för ett bolag som Avsalt som inte har någon försäljning, inte har en produkt, att vi får ut det här i pilotprojekt, vi verifierar att tekniken funkar och kan gå vidare och satsa på försäljning. Eh, så att I år då, så kommer vi börja ett pilotprojekt i Q2 tillsammans med Scandinavian Aqua Systems, alltså det som ni kanske känner som gårdsfisk. I Skåne finns det många affärer att köpa fisk därifrån. De har problem. Eh, de behöver kunna leverera fisken mer säkert på en viss utsatt tid. Uh, och det handlar om att få fisken att smaka gott på utsatt tid. Och då filtrerar man vattnet. Men det är så att det är några joner i det här vattnet som ger den här lite hur ska jag säga, leraktiga smaken, jordaktiga smaken på fisken. De vill de plocka bort. Och då har man tittat på olika lösningar. Man har tittat på RO till exempel. Inget vidare för att man har jättemycket partiklar i fiskvatten. Man trycker det genom ett, ett membran. Det är inte bra. Det finns andra typer av avjoniseringslösningar som byter ut joner. Det är ännu sämre, för då får man andra typer av joner som fiskarna mår dåligt av. CDI skulle kunna vara en möjlighet, men det är en väldigt liten nischprodukt idag. Så då väljer man att göra det här pilotprojektet med oss och vi är jätteglada för det. Och tittar vi lite mer på det här bolaget då, Gårdsfisk så hade de 2022 en omsättning på 30 miljoner ungefär. De har 136 bassänger. 16 kubikmeter vatten i varje, 13 ton fisk i varje. Eh, vattnet är uppvärmt så man vill inte liksom släppa ut det här för då tappar man energi. Och, eh, egentligen då, parallellt så pågår hela tiden rening av någon av de här bassängerna eh, under ett antal dagar. Då. Och det är där vi kommer att jobba och vår maskin kommer att stå. Och en annan fördel som vår teknik har är att den är lätt, den är mobil och den är liten. Så vi kan lätt köra in den till den här bassängen tillsammans med deras andra filter för att få den här lösningen att fungera. Så det ska bli jättespännande att se hur vi kan få det här på plats här inom en månad eller två. Vi har redan förra året gjort labbtester och kunde då konstatera att funktionen var bra. Vi kunde ta bort mycket joner ur deras vatten. Vi har rapporterat till kunden, vi har utvecklat rapporter internt här för att kunna leverera till kunden när vi då kör live i deras system. Så vi är redo vi håller på att bygga då den absolut första fullskaliga maskinen. Som ni ser här till höger, Paula in action. Den består av fem stycken moduler. Den kommer att ta fem liter per minut någonstans lite grann beroende på hur vi optimerar den och drar ungefär en halv kilowatt som mest. Blir det här bra? kunden nöjd, då säljer vi den här apparaten eh, till kunden. Och sen är det naturligtvis att fråga om serviceintäkter efter det eh, för att kunna rengöra den och så vidare. Så vad är det då som återstår? Eh, ja, som sagt, börsnotering nästa vecka. Jättekul! Pilotprojekt, inte bara ett utan fler. Vi har lite andra saker på gång. Vi kommer att jobba med att outsourca tillverkningen. och Det gör vi för att kunna snabba upp processen att tillverka de här maskinerna. Idag sker allting manuellt i labb och det tar mycket tid och mycket kraft. Vi behöver skala upp det där på ett helt annat sätt. Men vi jobbar också väldigt aktivt med att positionera bolaget och produkten. Var är vi? Varför är vi här? Vilken del i marknaden passar oss just nu och hur ska vi ta oss an det här? För det gäller att fokusera. Vi är ett väldigt litet bolag fortfarande. Nästa år fokus eh, när vi har haft de här lyckosamma pilotprojekten. Eh, men också jobba mycket med att reducera kostnaden i produktion för där finns mycket att göra, det vet vi redan nu. Och sen är det bara att växa. Och det, som sagt marknaden är enorm så det ska bli väldigt spännande. Och jag hoppas att ni vill vara med på den här resan eh, tillsammans med mig och teamet i bolaget. Tack så mycket. Mm. Tack själv Anders. Så börsnoterade redan nästa vecka. Hur känns det? Det är spännande. Mm. Det är inte första gången jag är med på Nej. det. All right. mm. Men skulle du kunna utveckla lite mer om hur det här omvända förvärvet kommer att ske? Absolut. Så att, det blir ungefär så kan man säga. Efter det här omvända förvärvet så kommer Avsalts nuvarande aktieägare att äga 96,5 procent av det nya bolaget och 3,5 procent får då C6 nuvarande aktieägare som de delar på kan man säga. Och totala värdet på bolaget när vi efter den här processen kommer det att vara 84 miljoner. Mm. Så Det är, det är den, den processen som sker. kan man säga. Mm. Du nämnde att ni ville göra IPO för att ni verkligen vill satsa på den här tekniken. Men i och med att ni gör IPO nu genom det här omvända förvärvet erhåller ni någon slags ny finansiering då och vad uppgår den till? Inte direkt i det omvända förvärvet men det är naturligtvis så att jag vill ju accelerera utvecklingen på bolaget så vi tittar ju redan på att ta in pengar för att kunna accelerera utvecklingen i bolaget och snabbare komma ut till marknaden som finns där. Mm. När du introducerade er ledningsgrupp så noterade jag att du pratade om er styrelse och där nämnde du Tetra Pak och att det var strategiskt intressant för ert bolag men du utvecklade inte riktigt där. kan du göra det nu? Ja, alltså, det finns ju flera bolag även i Sverige. Vi, vi, som sagt, vi är små. Vi jobbar gärna lokalt här initialt med, med de som, som är lättare att, att, att prata med. helt enkelt. Och I Lund har vi ju Tetra Park, vi har även Alfa Laval men det finns andra bolag också som är intressanta för oss som finns lokalt som har ett strategiskt intresse av att jobba med vattenrening. Tar du Tetaback till exempel så kör de ju reningsprocesser i sina maskiner. Mm. och Det är ju någonting de bygger in eh, och det vet jag liksom, att det där är någonting som man hela tiden vill förbättra. Eh, och då kan det ju hända att vår teknik passar in där. Eller att de ser att om ni skulle ändra lite grann i er teknik så skulle den kunna passa in och då kan det bli intressant med en investering, ett samarbete. Men på något sätt så behöver vi strategiskt jobba med partners för vi är så pass små så Det är jätteviktigt för oss. Mm. Bolaget som idag är som ni gör omvänt förvärv med det är ju Cisec och De, har ju, de sysslar ju egentligen med digitala lösningar för lås som skiljer sig mm. rätt avsevärt från det ni gör. Varför valde ni att föra dialog med dem? Ja, alltså, dels handlar det ju om att bolaget, deras bolag var helt redo för det. Det är inte helt enkelt att genomföra den här typen av processer. Det är mycket som ska på plats. Man ska, man ska lita på varandra framför allt. Det andra bolaget ska vara tomt. Det ska inte finnas skulder eller konstiga avtal eller och grejer. Och I det här fallet så hade man då gjort en inkomstförsäljning i CSEC precis. Dessutom så finns det gemensamma aktieägare i båda bolagen. Mm. Och då var det lite lättare att genomföra det här. Mm. Ni genomför just nu ert första pilotprojekt. Men vad blir nästa steg där? Hur ser processen ut när ni ska försöka omvandla det till intäkter? Mm. Första steget nu när vi gör de här projekten, det är ju att ta vatten igen från kunden. För när vi har byggt maskinen så vill vi verifiera med kundens vatten i vårt labb och säga att okej, okay, check, det funkar. Mm. Sen kör vi ut med maskinen, installerar den där på plats och då ingår det naturligtvis att utbilda deras personal i hur man kör maskinen. Mm. Vi ansluter den till internet därför att det finns data då som skickas upp i nätet och lagras i databaser där vi gör kontinuerligt gör analyser och rapportering. Och sen är det bara för kunden att köra och vi samlar in data och så kommer vi regelbundet åka dit. Tänker mig, det kommer att vara förmodligen en gång i veckan i början för att se till att allting funkar, göra mätningar, extra mätningar och ibland då även köra lite rening i systemet som man kan. Som man gör med alla typer av vattenreningsprodukter. Mm. Mm. Hur, kommer att inte, hur kommer intäktsmodellen att se ut? Kommer ni att arbeta med rörliga eller fasta intäkter? Nu till början med så kommer det vara absolut mest fasta intäkter och försäljning av maskiner mm. eh, genom då, lyckade pilotprojekt. Uh, och Det kommer det säkert vara under nästa år också. skulle mm. jag säga. Men uh, sen finns ju komponenten av service och servicen måste vi göra själva. Så det finns en intäktsström där som är kontinuerlig också när man säljer en maskin. Mm. Uh, men uh, på längre sikt som jag nämnde så tror jag det kan vara en bra idé att utforska möjligheten att sälja vatten. Men då behöver man finansiering uh, och uh, verkligen gå in i det fullt ut så att säga. Mm. Och där är vi inte nu. Mm. Och i processen att få kunder, vad, vad är den största utmaningen? Jag skulle säga För oss är största utmaningen att fokusera. för Marknaden är så fruktansvärt stor. Så Skulle vi liksom bara titta på alla som är intresserade och börja prata med dem så hade vi totalt drunknat och inte kommit någonstans. Utan det gäller för oss att titta på vad är vi nu? Vad kan vår maskin göra idag? Vad matchar det med vilka kunder? Och sen så söker vi dem aktivt och, och jobbar med dem och ser till att vi får ett bra samarbete, kan genomföra pilotprojekt. Eh, sedan så kommer vi kunna beskriva hur våra maskiner funkar för den här typen av marknad. Mm. Här är ett referenscase, kommer köp. Men där är vi som sagt inte utan nu är det aktivt liksom från oss så att vi, vi letar upp eh, rätt kunder kan man säga. Mm. Och hur ser det ut idag? Ser ni potential att göra flera pilotprojekt parallellt eller hur ser intresset ut i marknaden? Ja, intresset är stort eh, och som jag sa, det är, är fokuseringen som gäller för oss. Mm. Eh, för det är inte mycket intäkter för oss idag och vi vill ju försöka hitta pilotprojekt som har så stor chans som möjligt att bli bra för, för oss. Eh, vi kommer inte kunna köra många pilotprojekt för vi är så pass liten organisation. Vi är tre och en halv anställd idag. Eh, två pilotprojekt tänker jag mig i år. Jag tror inte att vi mäktar med mer, eh, men det är fullt tillräckligt skulle jag säga för att det är liksom det är en, en stor milestone för oss att passera det här och får vi lyckosamma pilotprojekt så så har vi liksom råg i ryggen att gå vidare sen. Mm. I presentationen så jämförde du er teknik med ett antal som du kallade revolutionerande tekniker. som har kommit lite tidigare. Och där såg man salthalten. Det var en ganska lit, smal korridor. som ni hade Men du såg ändå potential att ni skulle kunna utveckla tekniken för att täcka en större range. Yeah. Och jag undrar vad det egentligen betyder i termer av till exempel forsknings och utvecklingsresurser. Mm. Vad ser ni framöver? Yeah. Jättebra fråga. Uh, anledningen Vi har jobbat med bräckt vatten för att det är enklast i labbet. Vi tar kranvatten, vi blandar i lite salt och så får vi bräckt vatten. Eh, det är så bolaget har jobbat med verifieringen och liksom tagit fram tekniken de senaste åren. Men det finns ingenting fundamentalt i tekniken som gör att den inte skulle funka på de andra eh, salthalterna. Och tar du ED till exempel, som jag hade som exempel, elektrodialys så tillsätter man en typ av hatch mellan eh, elektroderna i den tekniken för att kunna gå till väldigt låg eh, salthalt. Och det är det man kallar för EDI. Det kan vi också göra. Så att, den tekniken finns redan. Vi har inte testat den, men det bör funka. Liksom. Eh, men det är klart att det är utveckling för att ta fram det. Går åt andra hållet, till högre salthalt, eh, då vet vi att vi kommer behöva jobba mer med eh, liksom att ändra hur vi producerar elektroderna. Därför att storleken på de här nanoporerna behöver vara annorlunda och man behöver köra mycket, mycket mer ström. Om du tänker dig själv du har jättemycket och då behöver du pressa igenom mycket större ström genom systemet och då får du värme och alla möjliga grejer. Så att Det är en lite större operation och det kommer längre. Men där är RO väldigt stark. Så att Jag tror också att det är strategiskt viktigt och liksom rätt att, att vänta lite grann mm. med det. Kortsiktigt här, ni vill outsourca er tillverkning och 2025 så vill ni sänka era tillverkningskostnader. Jag tänker när ni söker efter efter en, en part att outsourca till, mm. vad är det då ni? Vad, vad är det för typer av färdigheter som krävs där? Mm. Det är att man ska ha rätt maskin helt enkelt mm. och de här maskinerna finns. De används i jättemånga olika industriella processer. Idag så har vi en glasskiva. Vi har något som kallas för en Doctor Blade och så häller man ut lite slurry som vi kallar det med den här blandningen med kål. och så, så drar man ut det manuellt, sen ska den ligga och torka och sen skär man ut den. Det finns alltså maskiner som gör det här automatiskt eh, och då börjar man egentligen med att liksom dra ut på en jättestor skiva eh, automatiskt och sen så skärs det upp ah, hela den processen är automatiserad. Sen finns det ytterligare ett steg som kallas för roll to roll där man egentligen bara kör en rulle och så producerar man en oändligt lång, ska vi säga papperslik grej som kommer ut i andra änden och så skär man upp det så att det finns ett antal steg här färdiga. Liksom. Men det är mer att man behöver anpassa slurrin. Man behöver liksom den ska ha rätt parametrar och man ska testa sig fram. Så det är ganska, det är ganska mycket investeringar man ska gå hela vägen. Liksom. Därför behöver vi komma igång med vår försörjning, se att det här funkar för då finns pengarna där också för att, för att göra det här. När nu börsnoterar kan du säga någonting om era långsiktiga finansiella mål? Jag pratar här kanske tre och fem år framåt. Ja, Det är naturligtvis svårt att vara väldigt specifik i det fallet där vi är just nu. Men man kan väl säga... Jag menar, I år så kommer vi inte ha intäkter i princip alls. Har vi tur så kan vi lyckas sälja ett system till, till Gårdsfisk eh, om, om det här projektet blir färdigt i slutet på året. Eh, och Det är liksom inte planen heller. Vi kan inte börja sälja just nu. Eh, och de kommande åren så, så bedömer jag att det kan gå ganska snabbt eh, därför att eh, får vi det här verifierat och tekniken funkar, ja, men då handlar det mer om produktionsprocessen och att sälja och vi vet att intresset finns där. Vi vet att marknaden finns där, men vi kommer ju behöva bygga en organisation för att göra det. Då behövs det pengar och det är därför vi jobbar med finansiering och det är därför mm. vi går in på börsen också. Anders Sjögren, vd på Avsalt. Tusen tack för att du var här, och presenterade och svarade på våra frågor. Tack så mycket!